Att boka tid på sjukhuset. Anna ringer till sjukhuset för att boka en tid och berätta om sin sjukdom. Anna, hej, jag skulle vilja boka en tid för en läkarundersökning, jag har känt av några hälsoproblem. Receptionist, hej, absolut, jag hjälper dig gärna. Först och främst, kan jag få ditt namn och personnummer? Anna, ja, självklart. Jag heter Anna Andersson. Om mitt personnummer är 9001011234. Receptionist. Tack Anna. Vad är det för typ av besvär eller symptom du upplever? Anna. Jag har haft återkommande huvudvärk och några magproblem på senaste tiden. Jag känner mig orolig och skulle vilja få det kollat. Receptionist. Förstår. Tack för att du delade med mig. Jag ska se vad jag kan göra. Finns det några specifika dagar eller tider som passar dig bäst? Anna, jag skulle helst vilja ha en tid nästa vecka eftermiddag, om det är möjligt. Receptionist, jag ska kolla i systemet. Vi har några tider nästa vecka på eftermiddagen. Vad sägs om onsdag klockan 15.30? Anna, det låter bra. Kan du boka den åt mig? Receptionist, självklart Anna. Boken är nu gjord. Du kommer att få en bekräftelse via sms eller e-post. Glöm inte att ta med dig legitimation och eventuell tidigare medicinhistorik till besöket. Har du några andra frågor? Anna Nej, jag tror inte det. Tack så mycket för hjälpen. Receptionist Ingen orsak Anna Vi ses nästa vecka. Ha en bra dag. Anna Tack detsamma